Välkommen. I den här övningen kommer vi att ta tillvara dina egna inre resurser som en hjälp för dig att hitta mer fridfullhet, lugn och återhämtning. Så sitt bekvämt med ryggen rak men ändå avslappnad och fötterna väl i golvet. Andas med lugna, djupa andetag. Följ andningen med ditt medvetande. För varje inandning känner du hur du andas in frid och harmoni. Och för varje utandning känner du hur känslan av frid och harmoni förs vidare ner i din kropp så att du blir mer och mer avslappnad. Och andas in och ut. Föreställ dig nu en vacker plats, kanske en trädgård eller någonstans i naturen. Någonstans du tycker det är vackert och fridfullt. Det är friska, vackra växter omkring dig som gör platsen enormt harmonisk. Det är alldeles lagom varmt på den här platsen. Inte för kallt och inte för varmt. Allting är fridfullt, behagligt och det finns inga bekymmer här. Det här är en plats som är fullständigt trygg att vara på. Man kan nästan känna hur den här platsen strålar av harmoni, frid och trygghet. Det här är din alldeles egna inre plats för återhämtning och läkning. Så bara njut av hur det känns att vara på en plats som är så harmonisk och fridfull och trygg. Föreställ dig nu en flod av silverkristall, nästan som flytande kristall som går igenom den här platsen. Den är enormt vacker och fridfull och ändå dynamisk och energirik. Den gnistrar och skimrar och den är så vacker. Snart, men inte än, kommer jag be dig att föreställa dig att den här floden kommer in i toppen av din hjässa, i ditt huvudcenter och rör sig långsamt ner i din kropp och till dina 7 energicenter som finns i kroppen och hjälper dig att komma i balans och få frid och återhämtning. När den här floden rör sig genom din kropp kommer floden av energi att expandera ut i alla dina celler. Den balanserar varje energicenter den kommer in i och ger återhämtning till alla celler, organ och allting som finns i det området. Så föreställ dig nu att den här silverkristallfloden kommer in i ditt huvudcenter på toppen av din hjässa och balanserar upp det och ger återhämtning till din hjärna och nervsystem och låter dem lugnas och bli mer harmoniska.
och floden rör sig vidare till ditt panncenter. När den rör sig in i ditt panncenter och balanserar det, ger en återhämtning till allting i närheten av det och skapar balans. Och den rör sig vidare till ditt halscenter, balanserar det och sänder återhämtande energi till varje cell i halsområdet. Du kan känna energin, den är vacker och fridfull. Och du vet att den här energin är helande när den rör sig genom kroppen. Nu rör sig den här energin ner genom hjärtcentret och balanserar det. Och ger återhämtning och avslappning och frid till alla cellerna i det området av kroppen. Och nu rör sig floden av energi ner till solarplexuscentret och balanserar det och sänder sin vackra, återhämtande energi till cellerna i solarplexus och bukområdet. Alla organen där. Känn hur de kommer i balans och du får återhämtning och ny energi. Alla spänningar här släpper. Och allting här fylls på med den energi som behövs för återhämtning och frid. Känn hur hela du kommer i mer balans och harmoni när det här händer. Och floden balanserar upp hela ditt magområde så spänningar kan slappna av och släppas. Nu rör sig floden av energi ner till ditt navelcenter strax nedanför din navel. Och den sänder återhämtande energi till alla celler omkring det området av din kropp. Och nu rör sig floden ner till ditt bascenter strax framför anus och balanserar upp det och sänder sin återhämtande energi till alla cellerna i det området av kroppen och även benen och fötterna. Din kontakt med jorden balanseras. Du kan känna den här återhämtande energin röra sig genom alla cellerna i kroppen. Det är vackert och fridfullt och det har stor kraft. Den balanserar upp och ger återhämtning till allt som den vidrör. Den rör sig genom alla cellerna i kroppen. Kroppen har all energi den behöver för att hålla sig balanserad och i harmoni. All överskottsenergi som inte behövs av kroppen för att fungera i perfekt balans och harmoni går vidare ut genom benen och fötterna till jorden. Allting som kroppen inte behöver åker vidare ut genom benen och fötterna och absorberas sen av jorden för att ge helande livsenergi var helst det behövs på planeten.
och precis lagom mycket energi stannar kvar hos dig. Du kan stanna kvar i den här meditationen så länge du vill. Och när du är redo kommer du tillbaka till rummet här och nu och känner dig energifylld men ändå fridfull och avslappnad.